såg Håkans bal. Jag vet inte vilka det var, men de som såg det var ju bäst. Vi har ju Mac här ikväll. Mackan, ställ upp där borta. Håkans bar, Mackan. Han vinner alla priser, han vann allting, han är bäst i stan. Alla andra ni värdelösa, han vann. Fuck yeah, välkomna. Okej, okay, Tiny också då. Har ni någonting i handen nu? Ginger's got soul. Än så har jag sett det inte. Har ni fyllt på i baren nu? Har ni lugnat ner det hela inte? Nej. Jag har med kläderna nu, Gustav. Det är inte Righteous Crime, det här kommer att ta en och lugna ner tempot lite grann. Så det är helt en vila uppe i den här.